Hej och välkomna till Auktionssnack med Bilweb Auctions. Jag heter Fredrik Nyblad och med mig idag har jag Sean Major. Välkommen. Hallå. Och Ted Gryt. Hej. Nu är vi inne i november. Nu är det inte så mycket entusiastbilssäsong kvar. Vad säger ni? Är vädret bättre hos er? Ja, men vi har 4 auktion kvar. Så vi har lite grejer så folk kan handla lite julklapp. Ja, precis. För att när man kanske inte ska ut och köra så kanske det finns annat att göra som att roa sig med till exempel auktioner. Eller hur, Ted? Jajamän, absolut. Och det är ju så att vi har ju faktiskt haft ett ovanligt varmt och bra väder, så det har funkat att köra bara för någon vecka sedan, så att det är inte Verkligen. helt så. Nej, men det är väl nästan, det är kul med träffar och sånt, men man ska inte glömma bort att det är kul att ut och köra bara alldeles själv också. Det är ändå det som bilarna är tänkta att användas för. Tycker jag. Precis. Mm. Jag tänkte vi först skulle nämna förra veckans auktion och en bil som jag tyckte var kul där, det var ju en Saab 9-5 Sportkombi från 2007 som hade gått drygt 2000 mil. Och den slutar på 295 000 kronor. Vad tänker ni om den? Jag tänker jag är lite biased. Jag gillar Saab mer än Volvo, så det är skönt att se Saab, det flaggar Saab finally waving in the wind. Så det är väldigt mycket intresse med Saab, väldigt mycket koppling, och i grund allt med Saab i grunden bättre än en Volvo typ. Jag vet inte om jag håller med så, men däremot så tänker jag så här att en 9-5 kombi är kanske den sista bruksbils-Saaben, så därför är det väldigt roligt att se en sån här lågmilad bil som då har gått drygt 2000 mil, att den fångas upp här, för det här är ju verkligen en bil att ta hand om, med tanke på att snart är vi i det läget att alla Saabare är entusiastbilar på något sätt, så att det är väldigt kul. Och också med tanke på den bil som såldes för 2 veckor sedan, Sean, som du inspekterade, en 94X som sålde det är nog ändå världsrekordet för en Saab. Vad var det den landade på? Precis. I princip alla bilar med låga mil i den skick är väldigt intressant, för det finns inte någon liknande. Nej, verkligen. Alla gått 20 plus, 30 plus. Så den typen av bil landas i en samling. Lite synd om det, för att det inte kommer ut i trafik, men du kan inte använda den som en vanlig bil i den sätt. Nej, men det finns andra exemplar som har använts, så att det är väl inget då. Ja, här har vi den 94Xen då, som ju slutade på 800 000 kronor exakt. Vilket vi nog ändå tror är rekord för en Saab. Absolut. Det var väldigt liten av dem tillverkat. Ungefär production series var ungefär 500 stycken typ. De säger 800, men jag tror inte alla av dem var komplett. Så den stannar i Sverige, landar i samling, så det kommer bli, hoppas en dag folk kan gå och titta på den. Vi ser vad händer. Ja, det är väldigt roligt, och det är ju en väldigt speciell Saab som är byggd i Mexiko av alla länder. Ja, precis. Det är byggd som en bottom chassis grej vara från Cadillac, jag tänker, GM-produkt. Så det är cool bil tycker jag. Men tyvärr vi inte sett, om Saab hade gått, det är mycket snack om vad skulle hända, men det är synd att det finns inte Saab längre. I botten. Nej, det här var ju motsvarande Volvo XC60 och hade säkert sålt jättebra. Precis, absolut. Men en dag jag tror Saab kommer tillbaks. Det får vi hålla tummarna för. Om vi då tar en titt på den här veckans auktion, så har vi, som då slutar på torsdag den 13 november, så har vi 18 objekt. Och vi fortsätter på temat Saab, Sean, för du har tittat på en Viggen som är en väldigt speciell version. Ja, vad kan du berätta om den här bilen? Ja, det är en 99, så det är första årsmodell. I launch color färg, det är Lightning Blue. Så intressant bakhistoria med den bilen. Det var en dam i södra Sverige som byter in hans Saab Cabriolet, en Saab till den. Och jag vill ha den värsta Saab det finns just nu. Så hon fick en Saab Viggen.
som kostar ni strax under 350 000. Så han haft bil för sig, vad det 19-20 år typ. Han har supernoga med D-tech-behandling. Det finns hur mycket grejer på den bilen. Alla kvittor och allt. Den bilen var köpt av en kille i Borås som också är en bilentusiast som gillar bil. Så han kör den bara sommarbil. Så det är väldigt bra. Bilen är lågmil, 10 000 plus. Bra skick, små lite rustfläck. Men det är så enkelt att fixas. Men ja, det är en sån bil du måste ha som en new young timer. För att den bilen jag kan hoppa in och köra till Stockholm från Borås direkt utan att tänka på något. Han går bra. I mean, det är riktigt mycket hästkraft under den motorhuven. Så det är skojbil. Vilka specialdetaljer har en Viggen jämfört med andra 9-3? De har 2,3 motor turbo med Viggen pressad lädersätena och har 230 hästkraft, 250 kilometer per timme, top end. I think 0 to 60 under 7 sekunder. Så det var en bra snabb bil för den tiden. Och de sålt bara tillverkat 4600 exemplar. Och jag kikar lite snabbt. Det finns bara 100 stycken i Sverige som är i trafik. Så ja, intressant bil tycker jag. För dem. Ja, det bara namnet är speciellt att man överhuvudtaget får kalla flygarvet lever och att man fick använda namnet Viggen efter stridsflygplanet är ganska speciellt. Ja, det var en lite engineering blandning med folk i den från flygplats. Inte flygplats, men flyg. Men jag tänker kanske det är lite marknadsföring kanske. Typ. Ja, verkligen. Ja, jag ser en detalj som jag gillar och det är att den har original registreringsskyltar. Det tycker jag höjer värdet bara det. Att man inte har satt dit nya skyltar. Bilen är superärlig bil. I botten är like 2 ägare som gillas av. Som fixar den i rättvis och koppling med bitar för några år sedan. Så allt som det går som en klock. Ja. Så det är en bra tips för new young timer. Alla snackar måste ha Lancia Delta och Toyota Supra, men här vi har den 90-tals hot hatch. Verkligen, ja, den är jättehäftig. Ted, du har tittat på 2 Volkswagen som du vill lyfta fram. Först och främst en Volkswagen Polo som inte är någon vanlig Polo. Ja, det stämmer. Vi har ju en personen som har ägt de här bilarna var ju han är tyvärr borta idag, men han var ju en stor bilentusiast och var intresserad av allt inom motorsport. Även då motorcykel. Han tävlade som ung i speedway. Och han har haft denna och sen har jag en folkvagn Cabriolet också som jag pratar om sen. Ja. Det var hans stora intresse. Han skötte de här som barn och den här bilen är fantastiskt skick. Det finns alltså inte en fläck på den och han har servat den mer än väl. Alla kvitton och grejer finns. Den är D-tech behandlad ett par gånger. Och bilen är jätterolig att köra. Den är ju fantastisk. Både väghållning, bromsar och allt. Så att här är en riktigt kul entusiastbil. Och det här är alltså inte bara en Polo R utan det är då en special edition för VRC. För att visa framgångarna i rally-VM helt enkelt. Jajamän. Vad innebär det? De gjorde den här i 2500 exemplar då med dels förstärkt med bromsar och lite detaljer. Där sitter en turbomatad maskin i den på 220 hästar vilket gör att den blir riktigt pigg i förhållande till sin storlek. Och sen då den här numreringen så har denna nummer 329 utav de 2500 och det var väldigt få som kom till Sverige. Så att det är en riktigt unik bil.
Jag måste erkänna att jag har bara varit på Svenska rallyt en gång och det var 2014 och om jag minns rätt så vann väl en Polo det året. Jajamän. Och det var just den här färgsättningen, men det är inte så mycket mer än färgsättningen som den rallybilen har gemensamt egentligen med den bilen som vi säljer här. Nej, utan det här är ju, det är ju alltså en vässad variant av Polo, men den har ju inte fyrhjulsdrift och de här grejerna som VRC-bilen har. Så att det här är en replika kan man väl säga utseendemässigt, men som du samtidigt kan använda som en vanlig bil om du vill. Men som sagt, en riktigt rolig entusiastbil. För en sak som är intressant med det här är att redan på 80-talet så började ju tvådörrars sedaner försvinna som karossform och nu tycker jag nog att vi ändå kan se en annan sak, att de sista eller tredörrars små bilarna har väl nästan sålts också. Det är inte så många bilar som har bara 3 dörrar och det gör ju den här lite sportigare också tycker jag. Absolut. Den har en väldigt fräck framtoning. Och så har du då en till Volkswagen, en lite äldre Volkswagen också. Ja, samma ägare då som sagt han var ensamstående och bilarna var hans allt. Så att den här Volkswagen Cabriolet köpte han ny 1971 och den är alltså helt orenoverad. Den är bara servad och bytt slitdelar och den har rullat 12 500 mil och jag kan väl säga att den är mer än pedantiskt skött för att den är så vansinnigt fin. Man skulle kunna tro att den har knappt gått någonting, men som sagt han har varit rädd om sina bilar, skött dem väl och här finns alla handlingar kvar, kvitton och grejer på bilen så att den har en väldigt intressant servicehistoria. Den har ett roligt tillbehör i fronten där, ett stenskottsskydd som ska skydda den från stenskott. Precis. Lite gammaldags. Det var ett vanligt tillbehör förr då och det har funkat bra för det finns inga stenskott på den. Nej. Lite som Sen är den även utrustad med en windstopper så att man kan åka öppet och sitta fram där och där fungerar dragfritt. Och man ser ju när man ser med suffletten nedfälld där att bubblan är ju verkligen en tysk cabriolet. Den har ju egentligen en väldigt bra cabriolet som tål att köras, en bra sufflett som tål att köras även på en bil som även tål att köras på vintern. Men den här har sannolikt inte gjort det så mycket. Den har nog möjligtvis kanske de första åren men han har alltid haft mer än en bil så att jag skulle kunna tänka mig att den här har aldrig gått en vinter. Däremot så var det en lite kul historik att 1973 var han och en kompis på semesterresa ner i Turkiet och när de passerade vissa områden där så fick de eskort av militären därför att det var pirater i området där, men de klarade sig och kom hem välbehållna både de och bilen. Ja, det är tur det. Ja, en jättefin bubbla Cabriolet till salu alltså. Ska vi se, Sean, du har två bilar som du tycker passar extra bra att de är till salu just nu på hösten. Ja, jag har 2 renoveringsobjekt. 2 1952 Topolinos. Så i botten, en av dem har renoverad motor, den vi tittar på nu. Det är alltid komplett i karossmässigt, men behöver renovering. Och sen vi har en andra som är liknande, motor går runt och allt, men behövs lite fix. Men en sån bil som kan säljas runt sig 20, 30, 40 någonstans. Bra projekt för de som ska pilla någonting i garaget under vinter. Fixa lite lack och grej och det kommer bli en bil, de värder någonstans 100 plus typ, när de är fin. Så det finns lite potential där och du kan ha en väldigt skoj lilla bil att åka med. Alla gillar dem när det kommer till bilträff. Vad var Fiat 500 Topolino? Vad är det för någonting?
Det är Topolino, det är sån, det kallas Topolino, the little mouse i Italien. Så de är sån, det är sån nästan liknande en bubbla, typ. Italien bubbla. Någonstans. Verkligen. Det här var ju en av de folkbilar som kom fram efter andra världskriget och det är lite roligt tycker jag hur vi hade ju våran Volvo PV 444 och Saab 92 här i Sverige och man hade Morris Minor i England och Italien hade Fiat 500. Alla de här bilarna avspeglar lite de förutsättningar som fanns i de olika länderna och det menar jag inte minst med storleken på bilen. Om man tänker sig alla fantastiska medeltida stadskärnor som finns i Italien. Den här bilen passar ganska bra att ta dig runt i de trånga gränderna som kan finnas i italienska städer. Plus det finns väldigt, väldigt bra aktiv Facebookgrupp på Fiat. Det finns väldigt bra på Fiat Facebookgrupp som är väldigt bra med technical knowledge och har massor reservdel hemma. Så om du behöver någonting och köper den bil, kolla på Facebook. Det finns hur mycket folk som är duktiga som hjälper. Plus det finns nya tillverkta reservdel på dem. Plåt och allt. Så det finns mycket hjälp till att renovera en sån bil. Ja, det här är en så pass etablerad klassiker så här finns ju mycket att köpa idag. Ja, exakt. Men en point jag ska nämna just nu, för ofta folk tänker jag ska sälja mig en bil i mars eller april. Jag säger du får bättre och mycket betalt för en bil i hösten. För alla killar och tjejer vill ha någonting i garage till pilla under tiden under vinter. Så de vill renovera och lacka om eller fixa inredning eller byta radio och byta däck. Så folk vill ha allt färdigt så de kan planera för nästa år. De ska säga okej, första maj bilen är ut på gatan. Jag ska åka till Wings and Wheels eller Power Meet eller jag ska åka till vilken bilträff som helst. Så de har bil färdigt att åka. Ofta i somras, det finns mycket grejer att tänka på i våras. En massa bil presenterar här 40-50 bil varje vecka. Skulle jag ha en Porsche, skulle jag ha en Ford, skulle jag ha en bubbla. Så nu det är inte dålig tid att sälja. Jag tänker tvärtom, det är bättre tid att sälja nu i hösten en bil. För du inte har så mycket konkurrens också. Vi har kanske ut på auktion under hösten mellan 15 till 25 bil varje vecka. Mot sommar vi har kanske 35-50 varje vecka. Ja. Förlåt. Ja, fortsätt. Jag måste fråga, det är nästan som när man tittar på vår auktionslista så man ser dubbelt. För det är alltså 2 Fiat 500 Topolino och de ser nästan likadana ut. De är gråa i karossen och har blåa lösa delar. Hur kommer det sig? Vet du det? Den kille som äger den, han har 6 fina stycken Topolinos. Men han har byggnade garage hemma. Lite mindre, men han vill ha allt hemma som är lite enklare att fixa. Så hans idé var att renovera dem. Han har 2 till på renoveringsobjekt. Så han har inte riktigt plats för den. Så det finns gamla registreringshandling. Så bilen var registrerad upp till 60-talet i Sverige. Så om du renoverar upp den, du kan ge en ny registreringsbesiktning. Så det går att registrera dem. Men han sa han har 2 till projekt och 2 finaste Topolinos jag sett. Så han kan inte göra allt på en gång. Så doors och motorhuven är blästade och epoxid. Så det är därför jag förstår. Ja, de är ready to go. Men det är så enkelt för du kan lyfta av hela krossen från chassi. Så det är superenkelt bil att renoveras i den sätt. Fortfarande, det behöver lite svets, mycket svets. Men det är inte superkomplicerat. Och du kan få den för rätt pris tycker jag. Och göra lite jobb. Ha en lite cool bil att åka i sommar.
Jag kan väl bara flika in att jag har haft en sån här då i 4 år och den var i fint skick. Jag renoverade inte den själv, men jag sålde den här på auktion i våras och jag fick 100 för den, så att det är ganska lättsålt i de regionerna i ordning. Ja. De är ju jätteroliga att köra, men jag måste fråga dig Ted då. Har du skor på dig när du körde den, eller tog du av dig dem? För det är ganska trångt för fötterna. Jag har små fötter. Okej. Det låter bra. Det funkade bra. Ja, okej. Ja, nej, för det märks att man får bråka lite med skärmarna också, som framhjulet där som är i vägen för en. Precis. Ingen långfärdsbil kan man säga. Nej, men man har roligt om få mil man kör kanske. Man kan också säga små bilar, små bekymmer. We can say something about small feet as well, but I don't think it's appropriate on this channel. Nej, du menar att man har små skor, ja. Ja, precis. Om vi tar en liten titt på auktionslistan då till auktionen som hålls den 13 november, så har vi då 18 objekt. Vi har pratat om 4 av dem. Men vi har ju lite fler bilar. Är det några av dem som ni har lagt märke till särskilt? Jag har en bubbla under den Teds fina bubbla. Den är bra. De har svetsat golvet och fixat. Så det finns en lite små jobb, cosmetic jobb på den. Men det är sån värsta grej de måste fixa, fotsteg. Den måste bytas. Men resten av bil, du kan köra bil som det är. Det finns lite blisters här och där. Men om du kör det som en sommarbil, det blir inte sämre. Men fotsteg måste bytas. Men motor går bra, tak är bra. Inredning behövs lite uppsniggning och fixing. Men den är bra objekt till ha och lite pill under vinter. Så. Ja, jag har ju den Saab 2-taktaren med och det är lite kul för det är en ägarfamilj som har haft den. Det är farfar, pappa och sen då sonen. Den har stått nu några år så att den är inte körbar som den är, men när det startar och den går fint. Sen har den då klarat sig bra från allvarliga rostangrepp, men den är har lite skavanker, den är lite motköp och det här och det. Men en härlig charm, en riktigt trevligt representant för 60-tals-Saabarna. Ja, men det är inte fel. Jag tror att det är en Saab 2-takt, ett intresse som går fortsatt starkt. Precis. Det är ju en bil som är körbar när den är i ordning ju. Sen så har vi jag la märke till en Volvo 940 där. Jag har själv också en sån här 95, fast en kombi. 95 så kom ju en ny motor och mitt under årsmodellen så kom en lättrycksturbo på 135 hästar. Och här har vi ett exemplar som har bara gått 7600 mil. Och jag tror ju att som jag ser det så verkar Volvo 940 redan ha börjat gå upp i värde, till och med de som exemplar som är lite nyare än det här. Trots att de inte har blivit 30 år gamla så är intresset väldigt starkt för Volvo 940, märker jag i alla fall. Jag vet inte om ni har sett det. Kanske lite, jag tycker det är en lite fånig sak att säga om man pratar om den sista riktiga Volvon eller Mercedesen. Men det är ju verkligen den sista av sitt slag med bakhjulsdrift och gjutjärnsmotor och stel bakaxel. Och det är kanske många som tycker att det inte är en speciellt gammal bil, men det är en annan känsla i en sån bil, måste jag säga. Och ja. Alltså en grej som är lite kul är ju faktiskt att du har många yngre som är intresserade av de här. Jag har i närheten verkligen av mitt garage ett gäng EPA-killar och när jag har kommit med någon sån här då vid tillfälle så har de liksom verkligen samlats runt det här och tycker att det är en fantastisk ikon egentligen. Så det är lite kul att vi ska se hur det går för Ted om Ted kommer tillbaks. I think he's been attacked by Ryssland. Nu! Hej Ted! Hej! Det hände något med mitt internet.
Ja, vi ska se. Du berättar om att intresset är väldigt starkt bland ungdomar även för Volvo 940. Ja, precis. Så de ser ju upp det här till en ikon som de har växt upp med och de känner igen. Så den känns ju både trygg och eftertraktad för deras del. Ja, jag håller med. Jag älskar min Volvo 940 och den har en grundkvalitet som är helt otrolig. Det som nästan är sämst på dem, det är väl den underleverantör som tillverkade limmet till dörrsidorna. Och tyvärr, det är väl en av de saker man kan möjligtvis förbättra på den här bilen. Att den har dörrsidorna väckar sig lite och det är på grund av limmet som finns på dem. Men i grunden så är ju det här supersolida bilar. Och den här lättrycksturban är ju känd för att den är väldigt lätt att trimma. Jag tror att min bil är trimmad. Jag ska kolla det någon gång. Sen har vi i andra änden har vi ju en BMW 315. Det är ju från BMWs verkligen barndom som biltillverkare, måste man säga. Jag har aldrig i min liv sett sån bil. Nej, jag blir lite förvirrad. Det här är inte en Dixie. Nej. Den här är en annan modell. Exakt. Så det kan inte finnas mer än en par stycken i Sverige, tycker jag. Men skickmässigt, det känns ett väldigt bra skick. Och körbar och sånt typ. Så den bil måste bli superintressant för BMW-samlare. Collectors, allt typ. Ja, jag gillar ju den här Mercedes S124 också. Nej, säger jag rätt nu? Det var internbeteckningen på en kombi. Vi tittar på den 320. Ja, precis. En S124, precis. De är väldigt, väldigt poppis. Överallt, även i Tyskland, för att det är en passform alla vill ha. Och den är lite som 940 också, den sista av sitt slag från det märket. Ja, precis. Tycker jag. Nästan alla de har gått 30, 40, 50 tusen. För den motor är en bra motor, men det måste bara byta lite saker on the way. Men det är solid cars, typ. Och det här är också ett exemplar som verkligen har gått långt. Ja, men alla har gått långt. Det finns inte någonting under 30 nästan. Nej. Men it just shows att motor och kvalitet på det är bra. Ja, vi går vidare i listan. MGA är ju aldrig fel, eller vad säger du, Sean? Nej, den är en av de vackraste engelskspel, tycker jag. Och prisvärd bil, för det är enkelt till att fixa, bra community, roligt att köras. Det är inte långt ifrån. Alla vill ha E-Type naturligtvis, men den E-Type kostar dig 0,5 mil till 2 mil typ. Men du får en bra bil för 150 till 300 som det är cool lilla grej att köras, tycker jag. Ja, det här är en sommarbil som är ganska lätt att leva med. Ja, väldigt. Superduper. Sen har vi ju om vi fortsätter med lite äldre bilar här. Jag pratade om BMWs barndom, men här har vi ju europeiska Fords barndom, en Ford Junior 35. Det är ju också en intressant bil, men betydligt vanligare än BMWn säkert. Och sen, Sean, har ju du en Peugeot 406 från 02 som också inte har gått speciellt långt. Det har gått strax över 4000 mil. So, and even when you open the door, det luktar ny bils doft där. Så den bilen är lite som time capsule, you can say. Bilen är i bra skick, finns små lite rost, men det är enkelt att laga, bara små grejer. Men resten av bilen är som ny. Jag tror att inte någon har suttit i baksätena. Det är sant. Ja, det är kul att det här exemplaret finns på auktion nu, och jag tycker att den som tycker att det här är väl, vadå, det är ju bara en nästan ny bil. Men på de här 23 åren har det hänt väldigt mycket med bilar. Och jag tror att körupplevelsen i den här är mycket mer autentisk, om man får säga så, än en bil som är helt ny 2025. Så att det har hänt mycket på 23 år. Men det finns inte någon bil för sista 10 år du ska samla. Det finns ingenting, det är bara electric
Kan inte säga. Men, det är absolut inte någon bil för sista 10 år ska bli en samlingsbil. Ja, vi får väl se. Vi kan spara det här bandet och ta upp igen sen, Sean. Alltså, you can see jag är inte så into the electronic world. Jag håller tyst. Ja, men det här blir i alla fall kul att se vad den går för. Jag tror att det är en bil som har framtiden för sig om den hålls i rätt skick. Då har vi alltså gått igenom listan på auktionen som avslutas den 13 november. Klockan 10 så går den första, slår den digitala hammaren i bordet på det första objektet. Och sen fortsätter ju auktionerna under december. Och auktionssnack kommer också förstås tillbaks. Och jag får tacka Sean och tack Ted för att ni var med idag. Och tack alla ni som har tittat på den här auktionssnack med Bylve Auctions. Vi ses igen nästa vecka. Hej då. Hej.